Dag 38. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. Ska, vi, fika, äta, jag, gå, på, ta, en kaffe, behöva, mat, bra, det är, dyr. En restaurang, 2 restauranger. En restaurang, 2 restauranger. Ett café, 2 kaféer. Ett café, 2 kaféer. En kaka, 2 kakor. En kaka, 2 kakor. Eller. Hungrig, hungrigare, hungrigast. Hungrig, hungrigare, hungrigast. Mätt, mättare, mättast. Mätt, mättare, mättast. Ganska, ganska. Jag är hungrig. Ska vi fika eller äta? Jag är hungrig. Ska vi fika eller äta? Ska vi gå på café eller ska vi gå på restaurang? Ska vi gå på café eller ska vi gå på restaurang? Jag är ganska mätt. Jag är ganska mätt. Vi går på café och fikar. Vi går på café och fikar. Jag tar en kaffe och en kaka. Jag tar en kaffe och en kaka. Vi går på restaurang. Vi går på restaurang. Jag är hungrig. Jag behöver mat. Jag är hungrig. Jag behöver mat. Vi går till en bra restaurang och äter. Vi går till en bra restaurang och äter. Det är dyrt att äta på restaurang. Det är dyrt att äta på restaurang. Det är billigt att äta på restaurang. Det är billigt att äta på restaurang. Det är dyrt att fika. Det är dyrt att fika. Det är billigt att fika. Det är billigt att fika. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.